Här kan man få både lite fysiska aktiviteter, kroppsbehandlingar och man kan handla i min shop. Och man ska kunna äta hälsosamt och nyttigt när man så är här. Och här så är det ju meningen, där har Skellefteå egendom gjort ett seniorboende. Och då ska det ju in lite olika servicer. Och där har jag med min idé som jag har haft i många år, att kunna erbjuda till olika som har funktionshinder eller behov av avlastningsplatser eller växelvård ska kunna komma hit och bo. På en riktig rekreationsvistelse när de måste vara borta hemifrån. Jag trodde den gröna var lite mindre. Så mysigt. Jo, det var bra. Om inte annat. Nej, alltså jag ska ha en hel dag. Hur gammal är den då?